Tja allesammans, välkommen till en ny video här på kanalen och ni har alltså kommit till den sista hemmamatchen för 2020 för AIK del där vi ska möta ett Kalmar som riskerar att åka ut. Så det är alltså dags för AIK att ta emot Kalmar på hemmaplan. Ibland så kan det blåsa kalla stormar. Ibland kan himlen vara ganska grå. Men när det gäller laget som vi och innan vi går in och snackar om allting så vill jag bara be om ursäkt, vi har inte lagt upp nu på över en vecka. Men som en belöning eller straff rättare sagt så kommer jag att lägga upp nu varje dag i december. Så hela december kommer jag försöka i alla fall att lägga ut varje dag och ni får gärna kommentera då vad ni vill se för videos. Nu slutar jag Allsvenskan nästa helg här på söndag så avslutas den. Vi kommer att ha lite videos efter det och prata lite om bästa laget, bästa spelarna och sådär. Så vi kommer göra lite sådana grejer, sen kanske vi gör lite reagera videos och sånt här. Men alltså december kommer jag lägga upp varje fucking dag brorsan, det stämmer inte jag. Men det är alltså dags för AIK att möta Kalmar idag. Det är ett lag som har haft jobbigt, haft problem stora delar av den här säsongen och ligger ju där nere i botten nu. De ligger på för närvarande på 15:e plats med lite sämre målskillnad än Falkenberg som har lika mycket poäng. Så om vi skulle vinna idag så har de stora chanser att åka ut. Då de också ska möta ett Häcken på hemmaplan sen, vilket också kommer bli tufft då de jagar en säker Europaplats. Väldigt svårt mot Kalmar senare år. Vi förlorade faktiskt på hemmaplan förra säsongen då vi körde med Michel på topp bland annat. Kan varit en anledning det, men även att vi gjorde lite försvarsmissar och såna här grejer också den matchen och var allmänt dåliga bara den matchen. Så med ett bättre spel som vi ändå haft senaste matcherna, Örebro var lite missnöjdande, men ändå så spelar vi ändå helt okej den matchen, borde kunnat skapa lite chanser, men vi var liksom inte dåliga den matchen. Det var bara Örebro som var lite effektivare. Men jag tror att den här matchen kommer antingen att bli en mållös match med typ 1-0, 0-0 och fan som helst liksom. Eller kommer det bli en stor vinst för AIK. Och jag kommer faktiskt se den här matchen hos farfar. Det är också den sista matchen för i år vi kommer att se hos farfar då han jobbar nästa match då. Sista matchen mot Elfsborg. Så det är alltså sista matchen. Det är alltså sista gången vi får höra hans tankar och funderingar för en match den här säsongen. Och han kommer såklart vara med nästa säsong också, så ni behöver inte oroa er för det. Men vi ska alltså kolla matchen hos han. Och jag tror att den här matchen kommer att sluta med en AIK-vinst till slut. Och som jag sa där, antingen så vinner vi med 1-0 eller så blir det en kross idag tror jag. Men jag kommer att gå på 1-0 faktiskt. Det känns som en... Det brukar vara väldigt mållöst när de här två lagen möts. Och jag tror att det kommer fortsätta vara så. Och därför vinner vi med 1-0. Och jag tror att Bojan får göra det avgörande målet. Och så är det med det. Så nu drar vi ut farfar. Här kommer hans intro. Men det finns ju dom som har det mycket värre. Det finns ju dom som är så många färre. Tänk så här är du beklagare. Tack och lov är jag gnagare. Yes, här är han. Vad tror du? Ja, alltså då är det jättelätt. Det blir ju 3-0 va? Och det blir Seb på en fast, en frispark, dags för en frispark. Och så blir det Lustig på en nedtagning på bröstet, volley rakt upp i taket. Oj. Och sen blir det, vem sa jag? Radulovic. Du tror han, du sa Nabil förut. Men, nej, förlåt, Nabil. Jag menar okay. Nabil. Han får göra ett mål till. Ja. Kanske han får vara kvar nästa år. Yes, vi får hoppas att det blir sådär alltså. Ja, 3-0. Absolut. Kör vi. Lång på vänster. Vad var det där? Bra plan alltså. Någonstans måste du fan lysa igenom att de är bottengäng. Du menar inte AIK längre, utan du menar Kalmar. Vi är mittengäng. Det är mittengäng. Jajamensan! Nej! Vad gör du? Är det offside? Men ändå! Ja men shit! Åh, tack och lov att jag är offside. Fy fan! Där då! Bra Lina! Det där var bra, det där var snett. Men herregud. Skott på mål. I början var han väl som en... Gå nu då! Spela inte hem nu, då stryper jag det. Åh! Hej!
Jo, men vi måste ju sätta en pekar inte på, pekar på inspark tror jag. Tycks ju inte man pekar på straff. Alltså han kör ju över totalt där. Jag följde inte riktigt vad som hände. Kolla målvakten. Nej, inte offside. Ja, det där är ju straff. Det där är ju straff alltså. Det är ju tittar man, kollar man på det. Han missar ju totalt målgubb. Det är så jävla solklar straff alltså. Oops. Oh, herregud. Nej men vad gör de för någonting? Tabbe. Åh, jag bara självmål. Och det hade varit så gulligt med ett självmål. Varta. Ja, det var så jävla gulligt. Nej, de där, vad gör de där jävla klantskallarna där alltså? Spadiotien då, det är, jag tror han kan nog fan ta den där. Han ska ju rädda den här bara, det är ju inte bara omöjligt. Det är ju inte kan han blåsa av där. Nej, det är underligt faktiskt. Jag tycker han kunde ha hållit. Domar fick ju hela tre målar, jag fick ju en kort för att han... Ja. Vad fan ska man säga liksom? Men lite så här och 2020 känner man. Man kände väl där någonstans när vi hade förlorat. För vi hade vår lilla streak där, vår lilla svit. Så kändes det som att vi skulle avsluta den här säsongen på bästa möjliga sätt. Förra matchen mot Örebro skulle vi vinna lätt. Den här skulle vi vinna enkelt. Och sen kanske avsluta med ett kryss mot Elfsborg eller något. Nu har vi torskat både mot Örebro och Kalmar. Har gett Kalmar en väldigt stor chans att behålla sin plats här i Allsvenskan. Nu är de nog, om jag får säga mitt, garanterat att få kvala. I alla fall, jag tror inte Falkenberg kommer vinna sin sista match mot Mjällby. Jag tror att inte Kalmar kommer göra det heller i och för sig. Och jag tror att det bästa Falkenberg kommer få med sig är ett kryss. Så jag tror att Kalmar kommer att vara kvar i alla fall. Förhoppningsvis åker de ut mot ett J-södra som det ser ut som nu de ska få möta. För att Kalmar är ett svårt lag vi har att jobba med. Så skulle det vara skönt om vi fick ut dem. Vi fick ut dem, nu gör vi dem så de får en chans. Men så att de åker ut i alla fall. Men det gäller de inte göra, de har flyt när det gäller sånt. Alltså de klarar sig alltid kvar på något vänster. Men ja, vad ska man säga om matchen? Om Örebro var dåligt så är väl det här snäppet värre faktiskt. Jag tycker inte vi gör någonting. Vi har några chanser liksom. Vi har någon period där då vi kanske ska få in en balja eller något. Men det får vi såklart inte in. Och det känns som att varje situation så vinner de. De vinner de här andra bollarna som är otroligt viktigt i såna här matcher. Kalmar som verkligen behövde, de var nöjda med kryss, det såg man ju redan. Men sen får de den där hörnan och gör mål på den. Så nu är de mycket nöjda och har allt i sina egna händer för sista nu. Så vad ska man säga, det var en tuff match matchen igenom. Och det kändes som att de avgörande situationerna vann dem hela tiden. Det var en mot tre AIK istället för att bara bryta den och ta den på ett regelrätt sätt. Så går man istället och puttar ner den och får med sig en frispark och sen styrs den ut till ett inkast liksom i andra situationer och det kändes bara som att allt gick i deras väg. Sen vill inte jag dra upp den här straffsituationen, men jag tycker ändå att som kommentatorerna säger, som expertdomaren säger också, så ska det vara straff, vilket jag också tycker. Men jag tycker att när möter man ett Kalmar som är på kval så ska man möta oavsett om man inte får en straff eller inte med sig liksom. Så otroligt dåligt spel från vår sida. Vi hade drömläge att gå med Bayern idag också. Det hade vi mot Örebro också. Som man tänker sig, hade vi vunnit på Örebro och Kalmar hade vi varit före dem ganska rejält. Och haft chans på Djurgården också inför sista matchen. Så ja, det är inte så som man inte tänker riktigt. Nu är vår sämsta placering. Vi kan hamna på en 11:e plats tror jag. Och det, med tanke på hur säsongen har sett ut stora delar, så skulle man väl på ett sätt vara nöjd med det. Vi har ju som sagt aldrig spelat så här dåligt när jag har kollat i alla fall liksom, en hel säsong. Vi hade ju vår period där, som sagt, men fan, jag trodde det skulle se bättre ut de här sista matcherna, men det gör det tyvärr inte. Jag tycker att våra bästa spelare i form av Lustig, Larsson och Bahoui gör sina sämsta matcher idag. Speciellt Lustig, jag tycker inte han gör något bra liksom hit och dit. Samma med Larsson, men Bahoui var värdelös matchen igenom. Nu vill inte jag snacka skit om spelen och så här, men de tre som man förväntar sig mest av var sämst då helt enkelt. Och det är så det är. Men det kändes lite som att Kalmar ville det här lite mer än oss på ett sätt. Så därför så förtjänar väl de det. Jag vet inte fan om de förtjänar det, men på ett sätt så kan vi inte sitta här och klaga. Det är väl straffen vi kan sitta och gnälla på, men
fan ska vi göra det för? Det är bara töntigt. Ja, vi förlorar mot Kalmar. Skratta hur mycket ni vill. Men förhoppningsvis kommer vi tillbaka starkare än någonsin nästa säsong. Och ja, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte gilla. Ni får inte glömma prenumerera. Så kommer vi lägga upp dagligen nu framöver på kanalen under hela december. Så tack för att ni supportar med alla lägen. Ta hand om varandra. Bye.